Hej! Idag ska vi prata om en superspännande ingrediens som kan göra underverk för huden. Den var faktiskt rankad som nummer ett i ingredienser som man vill ha i hudvård 2019. Och vi ska prata om CBD och CBD-produkter och varumärket Pura Vida som arbetar med just CBD i hudvård och även i läkemedel. CBD kommer ifrån cannabis. CBD är ganska omdiskuterat, men det är tillåtet att använda CBD i hudvård om den inte innehåller THC, det vill säga det som man faktiskt blir hög av i cannabis. CBD kan göra jättemycket för din hud. Det är framförallt bra för en känslig, irriterad och problemhud. Det kan reglera talgproduktionen, väldigt bra för akne. Den är också antiinflammatorisk. Väldigt rik på antioxidanter och stimulerande, så den har väldigt bra effekt även på ålderstecken såsom rynkor och slapp hud med mera. Så mot irritationer, mot orenheter i huden, akne och också för ålderstecken är CBD lysande. Pura Vida då? Pura Vida har sin CBD eller egentligen sin cannabisodling i Kroatien. Pura Vida var också ett företag som var först i världen ut med att bli certifierade för både sin anläggning och laboratorium. Produkterna är Cosmos-certifierade och innehåller olika mängder då CBD. CBD står för cannabidiol. Och det är det som är den här aktiva substansen som man vill komma åt för huden. Pura Vida jobbar också med hållbarhet på olika plan. Till exempel så har man bara kvinnor då som handtillverkar produkterna. Det är för att man vill ge mammor ett arbete och en försörjning. Förpackningarna, de här små fina boxarna, de är gjorda av 25% gräs. Och man är väldigt, väldigt noga med kvalitet och också att man använder sig av återvunnet material och material som kan återvinnas. Vi ska kika på några produkter som finns i Pura Vida sortiment. Vi ska börja med det här fina anti-age-elixiret. Det är ett oljeelixir som man använder för att få mer uppstramning, minska fina linjer och rynkor och få en fantastisk glow och lyster i huden. Vi har ett CBD-balm som man kan egentligen tänka att man kan använda till alla partier där huden behöver extra omvårdnad. På läpparna, armbågar, andra torra hudpartier. Jättehärlig konsistens. Den är endast olje- och vaxbaserad. Smälter mellan fingrarna av värmen och är otroligt dryg. Så man behöver inte alls så mycket för att kunna smörja in och vårda huden. Det här är en fuktkräm som man kan använda både som dag- och nattkräm. Och den finns i fyra olika varianter i shoppen. Både för känslig hy, för normal hy som anti-age och för oren hud som har mycket pormaskar och akne. Den är väldigt, väldigt len i konsistensen. Som sagt, lätt att applicera och jättebra att använda just morgon och kväll. Också extremt dryg. Som ni ser då så krävs det väldigt, väldigt lite produkt för att få en fin återfuktning. Så doftar de jättegott. Det här är ett akneserum. Supereffektivt för att balansera sebumproduktionen, talgproduktionen i huden. Motverka blankhet, stora grova porer och igentäppningar. Såsom både finnar och svarta pormaskar. Det finns också produkter för kroppen. Till exempel har vi här en deodorant som också är baserad på zink. Verkar antibakteriellt och håller dig torr och fräsch hela dagen. In och kika. Det finns jättemycket fina produkter med CBD i shoppen. Och man kan vara helt säker på att man blir inte hög av dem. De är certifierade för att kunna säljas i EU. Och håller en jättebra och hög kvalitet. Pura Vida tillverkar också läkemedel. Så det här är verkligen produkter av fantastiskt hög kvalitet som ger ett jättefint resultat.